alltid så här laddning när man ska ut till The Wasteland, eller Commonwealth som det så fint kallas i det här spelet. The Commonwealth. Most shops are open during daylight hours and closed at night. Skön liten touch. Okej, okay. Ska vi se. Bowling, kingpin and candlepin. Jag gillar att man hör just, oj, pistolskott på distans där. Och jag skulle vilja se någonting röra sig här så jag skulle kunna fram ett sniper rifle och skjuta den i huvudet, oavsett vad det är för något. Okej. Okay. Vi är färdiga här. Nu ska vi få oss travla tillbaka till... där. Så, får vi se lite mer laddningsskärm. Jo, den här gången, det kom en nattfjäril, höll jag på att säga. Det var väl mer som en dagslända. Kommer inte ihåg vad den heter. Jag förträngde det. Jag förträngde att den, vad den hette. Jag förtränger alla mina dödsfall. Det har liksom inte skänt. Aj, skett. Jag ska se. Så. Hittar du något? Tack! Två stimpacks. Du ser, jag hämtar tillbaka min powersuit här. ...217. Det jag känner här också är väl att vi borde... Nu ska vi gå igenom vad som väger här. Wine behöver vi nog inte ha. Yum yum deviled eggs. Kan säkert vara bra att laga, men vi droppar undan dem. Den här kan vi behålla. Whisky. Blir inte smart av whisky. Inte vodka heller. Doppa undan. Wow, den där bär vi. Ja, det var ju dumt kanske. Tato. Ska vi se. Shotgun shells behöver vi ha. Vi droppar undan. Okay, vi kan inte bli av med den. Okej. Okay. Nu ska vi se. Red away. Purified water. Psycho. Potato crisp. Standard pipe gun. Standard sights. Note to tweets väger ingenting. Den lär vi inte ha, behöver ha någonting mer. Noodle cups, den var bra. Missile launcher väger en massa. Jag tror inte vi kommer behöva ha missile. Minigun väger också en massa. Sen ska vi komma ihåg, machetan droppar också bort. Nu har vi 140 här, så nu har vi lite utrymme att kunna plocka upp grejer också. Fusion core väger inte alls någonting. Det är jättebra. Dirty water. Jag tog på den också. Big Jim. Bayonetta, hearted pistol. Det var den vi har uppgraderat, tror jag. Eller så ska vi kolla. Börja inte skälla här nu. Jag gillar att det är nog... Där, du gör säkert att inte jag kan tjäna pengar på den här streamen. Så. Den där.
Okej. Okay. Ja, vi provar den där. Hur lagar jag den här då? Stupid. Är det här jag skulle dumpat grejerna kanske? Så att jag kanske kan... Du ser här, health 250, repair. Okej, nu lagar jag den. Det var ju väldigt smidigt. Varför har jag inte gjort det här tidigare? Circuitry. Okej, jag kan inte laga torso. Jag sa ingenting. Jag läste det själv. Så! Au! Vad var det som pep? Your power armor fusion core is low. Aha, okej. Okay. Behöver jag fusion core? Vad ser jag där? Då ska vi använda den sen då. Vi dumpar tillbaka den här då. När vi känner att det börjar bli svårt, då ska vi ha den. Så. Och då kör vi fast travel tillbaka. Vi gjorde ju klart den, clear där. Så då kör vi till Orderland Station. Yes! Ja, just nu för stunden så fortsätter jag spela, vad heter det? Mario & Rabbids, det här spelet som jag spelade i fredags faktiskt. Tänkte jag skulle varva det privat innan jag hoppar på något annat spelare. Tja! Did you have any luck with those raiders? Yes. I took care of those raiders for you. Really? Well, that's the best news I've heard in a long time. By the way, we've talked about it, and we've decided to support the Minutemen. Yes! I think it's worth giving it another chance. The only way things will get better is if we stand together. Okay. Kan om jag plockar en tomat? Seems to be growing well. Ja, du, nu när ni är med mig, då får ni skylla er själv. Tack för att du odlar. Du tyckte att... Ja, ni tyckte att raiders var dumma. Då har ni inte mött... I'd like to trade some items. Nej. Oh. Nej, det vill jag inte alls det. Jag vill ha... What's yours stays yours. Så det enda jag gör är att springa och tar allting som de odlar. Vad skönt! Oj. Charmigt. Ni behöver inte röka någonting. Dirty ashtray. Ni är smutsiga människor. Okej, vi skulle tillbaka till Preston där. Så nu blir det en fast travel till här. Preston finns och hänger ju här uppe. Survival guide. Farming the wasters. First issue. Ja, vad snygga de är. Det är typ bättre ritat än vad jag gör nu ändå. Det är startskärmet. Wasteland survival guide. Ja, den där skulle jag följa till punkt och pricka. Så. Jag kan hota här hållet. Det är skönt att det ändå blir på minimappen. Sitter och vilar. En gammal man. It'll take care of you. I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to. The people there have decided to join our cause. Thank you. Great news. One day we'll be strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good. Är du som skrivit det här? Grymt bra gjort av dig, tycker jag. Our scouts have found a promising spot for a new settlement. Once you clear it out, set up a radio beat to let settlers know about it. Before you know it, we'll have a thriving new farm instead of wasteland. We'll take back the Commonwealth. One piece at a time. Co-op.
Ska vi kolla här. Där. Sunshine Tidings Co-op. Okej, okay, företaget heter så. Vi har ju varit där. Så jag kan ju fast travel till Walden Pond, så är vi typ precis där. Sen fick du utmarkerat Walden Co-op. Än så länge så har jag ju bara gjort massa sidequests och inte gjort så mycket huvudstory här. Men visst får man hälsa också om man sover i en säng eller något sånt där, va? Jag tänkte, jag har inte sovit en enda gång sedan jag började det här spelet. Så jag tänkte, här verkar ju alla må bra. Du ser, jag håller på lagar och grejer det. Då tänker jag att då kanske det finns en säng ledig här någonstans. Ja. Okej, okay, det fanns en stol ledig. Då springer vi till mitt gamla hem. Jag bodde väl i det gula huset. Det här var mitt gamla hem. Dessa minnen. Den där brödrosten. Här finns en säng. Jag kan inte sova. Kan man inte sova i sängar? Finns det inga sängar som är fräscha? Du har för mig det. Det brukar vara så. Men jag måste hitta en fräsch säng jag kan sova i. Okej. Okay. Ska vi bygga en säng? Ska vi bygga vår första grej här? Nu ska vi se. Workshop. Furniture. Furniture bed. Furniture bed. Vad ska vi ha för... Oh, den där. Oh. Nej, jag tycker att den är väl lite bättre kanske. Vi kör... Den här ser ut som en fängelse. Det här ser som så psyk... Okej, ska vi ha den under tak då? Här var inne i toaletten. Vi hade ju ett rum här. Det verkar tråkigt. Ska vi sova under bar himmel istället? Vi verkar inte bry oss om väder och vind. Så jag tänker om vi bara placerar den här och alla är nöjda och glada. Åtta timmar. Så. År 2287. Om jag lever till 22... Så, nu har jag full hälsa. Åh, schysst pyjamas. Om jag lever så länge, då kommer jag nästan vara jämngammal med Stupid. Ska vi se, vi kunde inte fast-travla dit, så vi kör... Så vi tar hand om, den här tidningsbutiken. Ska vi se här vad notisen säger här då. Därför kan brösten upplevas större efter vaccinering. Så tänk på det om ni vaccinerar er. Att era bröst kan kännas större. Så att det är ganska tydligen normalt. Don't feed these bears, okej? Okay? Det hade jag inte tänkt, eller? Du tog den boss med ett HP kvar, härligt! Jag vet den känslan. Jag kanske inte hade varit här förresten, jag känner inte igen mig här. Sunshine Tidings. Jag har väl ingenting. Jag hade jättemycket att grilla egentligen. Schysst surgastub jag har på framsidan. Okej, okay, vi ser att det är någon robot. Nu ska vi kolla här innan vi går vidare. Go quest här. Taking points.
Minutemen scouts have found a promising site for a new settlement, but it's overrun with hostiles. Preston has asked me to clear it out so that a beacon can be set to attract news. Okej, okay, det är en massa hostiles här. Så jag räknar med att den där inte är vän. Åh! Reloading! Hunden upptar honom, jag gillar det. Aj! Jag kommer inte in här. Toy rocket chip. Sånt är alltid bra. Abraxo cleaner, då har vi ju typ hur mycket som helst. Coffeepot, nej. Summer shorts struntar vi. Oven mitten vet jag inte vad vi ska använda för. Okej. Okay. Det är massa ghouls här. Ja, du får meddela mig vad Squall Slimmer Break heter, för du är väl vän tror jag. Okej, okay, vi pratar med dig sen. Här ligger någon och är typ död. Nu vet jag att den är död. Hej. Hallå. Jag tror inte jag träffade dig här, så att jag räknar med... Aha, okej, okay, du... Börjar regna nu också. Vilken tur att vi gick in. Och taket är helt. Okej, okay, första två hus verkar avklarade. Jag undrar, vänta bara på att det ska komma en svärm av sattyg som gör att jag kommer dö. Kom igen nu. Så. Coffee pots. Det huset såg igenbommat framifrån, men det var en öppning bak till. Wooden block ID, withered. Så. Bäst alltid att poppa en extra. Double tap säger de i, vad heter det? Vad heter filmen? Ja, ah, just jag rensa kuken. Så var det. Det var ju stört skönt, ja. Namn på den, ja. Rensa kuken. Så var det, ja. Okej. Okay. Ska vi lösa det här lilla gåtan då? Rens och koken. Okej, okay. Nu börjar vi ta bara en random och tar River här då. En lika. Ska vi börja kolla på vilka har är på slutet då? Det... Tires... Vad hade inte är på slutet, nej. Okej, okay, så det är inte är på slutet. E, näst sista E då. Named. Har vi någon annan lika här? Nej, den kan det vara. Det var en lika. Okej. Okay. Quiet, om vi ska fortsätta med E, har ju inte någon mer lika med någon annan. Noll, det var inte E. Nu kommer det vara kört där.
Shrug har ingen lika med första. Nu ska vi försöka hitta någonting här. Blast, inte första. Hides har vi i som är lika. På name då, har vi någon som är lika där? Nej. Tyrus har vi i. Och E. Okej, det kan inte vara den heller. Här kan det vara... Inte. Jag ska lösa det här. Nej. Nej. Sense. Reach. Nej, river tog vi. Skratt när du använder den. Rensa kuken. Den är ju stört skön jag bara på det. Okej, okay, här har vi R rätt på den första. A rätt på den andra. Amen. Så. Han är på garda nu. Hjälper han oss nu eller? Yes. Okej, vi fick inte någon dialog med honom. Exterminate. Jag hoppas inte att det är mig du pratar om, för då kommer jag bli sur. Så vi har 3 hus kvar i alla fall att kolla. Skitkorv. Vart är det? Så. Assmunch. Gillar inte att ni tar och slår på mig. Brain fungus. Nice. There we go! Permanently collect extra meat from animal kills hunting in the... Åh, vad snygg. Vad snygg! De där vill jag hitta mer utav. Cap stash 27M. Exterminate! Hon ligger där som att hon vore redo på någonting. Här finns det ju massa grejer redan. Just, då har vi... Då är det i det här huset då som... Nice! Got it. Renzo Kuken, ja. Så ja. Vilket namn egentligen, alltså... Vad saker och ting kan... Bonesaw, plockar vi upp dem, inte hittat innan. Kan betyda olika i olika länder, liksom. Bourbon. Okej, nu följer vi prompten här då. Är det någon som har återuppstått här, eller? You can now use the workshop, okej. Okay. Nej, men visst.
Nu ska vi sätta upp någon signal, eller vad det? Crafting, stores, defense, power. Det här, jag tycker det här verkar inte vara någonting för mig. Det är något fel på min hund. Aj, slut, ja. Slut är perfekt. Eller slatt. Vad ska vi... Nu ska vi kolla vad som står i questen här. I was able to clear out Sunset Tidings. Now I can construct a radio beacon to attract the new settlers. Så radio beacon är det vi ska bygga här. Vart? Okej, stores, ingenting, resources. Defense. Nu vi går igenom power, radio. Recruitment radio beacon. Det vill anta att det är den vi ska bygga då alltså. Build a generator and connect it with wires to provide this object with power, okay? Generator. Jag kan inte bygga någon generator. Jag saknar keramik. Okej. Då får jag hålla utkik efter keramik av något slag. Det är typ muggar som inte är plåt. Toalettstolar. Typ. Som här. Här är väl keramik. Metal buckets. Kolla, hittar vi en kaffemugg? Du hade den här lilla... typ förstoringsglaset på sig. Kan jag bygga nu? Oh, fantastiskt. Build. Okej, nu skulle vi bygga wires också. Power, interval, delay, on switch. Laser, trap wire. Switch power. Hur får jag dem kopplade till varandra? Det var väl run a wire from the generator. Jag försöker hitta någonting som heter wire. Ja, trip wire tror jag inte vi ska ha. Känns det som att det borde vara under power. Åh, oh, det här. Slatt. Run a wire from... Vänta, exit. This won't work without power. Ja, hur... Connectors and switches. Det låter ju som om det skulle vara där. Power pylon. Det är inget... Jag tycker det här, får lov att säga, är lite otydligt.
Attach wire. Oh. Det var ingenting i menyn ens. Kolla! Complete build and activate recruitment radio. Talk to Preston! Okay, Preston. I'm gonna go on back and talk to you. Herregud. Right, map.